2220 eller 2256. Jag säger en rapport i TV så. Partiets stöd har sjunkit från 30% till 27%, alltså med 3%. Många hörde av sig efter programmet och påpekade rapportens misstag. Vad borde rapporten ha sagt? Den minskade med 30, från 30 till 27%. Och skillnaden mellan dem? Rapporten skulle ha sagt 3 procentenheter. Eller? Hon skulle ha sagt så här. Gamla värde. Vi ska räkna det också i procent så att den rapporten kunde säga också på annat sätt. Gamla värdet är 30. Och nya värdet är 27. Och skillnaden är 3 procentenheter. Det här är procent, den här är procent, det är procentenheter. Okay. Kanske det inte är så bra att jag skriver på det sättet. Jag skriver helt procentenheter. Bra. Och så förändringen. Skulle vara 3/30 delar. Eller om jag förkortar den med 3 så får jag 1/10. Multiplicerar båda led med 10 så får jag 10 hundradelar. Eller 10%. Så rapporten skulle ha sagt antingen så här att den har minskat 3 procentenheter eller 10%. Det går bra också att säga i procent, men det måste vara 10%, inte 3%.